startbilen. Vi gör klart för start i det sjätte loppet, V75s andra avdelning, Kvisslebruns lopp. Nio hästar är bakom bilens vingar. Och de har 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet. BV Sture snabbast ut, ännu snabbare också. Tre Månlycke AM. Tre Månlycke AM tar hand om kommandot. På utsidan finns nummer 4 Filip S. Där i andra paret utvändigt blir det för 9 Belfax. Vi har där också 5 Bonaldo invändigt. 1 Fax Nils galopperar nummer 9 Belfax. Fjärde paret invändigt. 6 Medheim Solan. Där finns också i ett andra spår 7 Guli Rubin. Avslutade gör 8 Järvsö Odin. Lugnt så du förslår där fram när vi nu kommer upp till 500 meter. Favoriten 3 Månlycke AM främst på väg fram i spåren. Återigen nummer 9 Belfax. Vi kommer upp till 500 meter i detta nu. Då har vi avverkat om på 29,6. Då attackerar 9 Belfax utvändigt. Månlycke AM, det blir körning nu en bit. Då ger sig Persson med Belfax, fortfarande nummer 3 Månlycke AM i ledningen. I rygg på ledaren finns 2 BV Sture. Tredje invändigt lotsades 5 Bonaldo, har på utsidan 4 Filip S. Invändigt 1 Fax Nils tillsammans med 7 Guli Rubin. Avslutar det gör paret Smedheim Solan och Järvsö Odin. Strax har vi kommit upp till passering 1000 meter. Månlycke AM där framme. Belfax på utsidan, vi har i ryggen BV Sture, vi öppnar varvet på 27,7. När vi nu går ut på slutrundan, vi har Månlycke AM, BV Sture, Belfax, Bonaldo och Filip S i det andra paret utvändigt. Vi har Guli Rubin, Fax Nils, Järvsö Odin, Smedheim Solan. Det är gänget som nu har 900 meter hem. Oförändrat nu när vi strax går ut på den sista bortre långsidan. Månlycke AM främst. BV Sture är i rygg på ledaren. Tredje invändigt Bonaldo. Vi har i andra spår Belfax, Filip S, Guli Rubin. Galopperar invändigt Bonaldo. 1500 meter, 26,4. När vi nu ska in i slutsvängen, vi har då med 500 meter hem. Månlycke AM Belfax, BV Sture, vi har Filip S, Guli Rubin, Järvsö Odin, Smedheim Solan letas ut i ett andra spår, invändigt Fax Nils. När vi nu är i mitten av slutsvängen, favoriten en längd till godo till de övriga. Månlycke AM Belfax på utsidan, Filip X passerar i andra paret utvändigt. I ryggledaren BV Sture när upploppet nalkas. Månlycke AM några längder före de övriga, de provar att spurta. BV Sture uppe som andra, vi har Belfax, Filip S. 100 meter kvar, sätter han sig sin vana trogen till rätta. Gunnar Melander vinner Kvisslebruns lopp med Månlycke AM. Ja, den svenska kallblodskungen är tillbaka. Månlycke AM har gjort årsdebut och det gjorde han med den äran. Gunnar, om du kommer hit och ställer dig så säger jag grattis till dig. Tack, tack så mycket. Du, det gick bra. Ja, det gick bra. Han kändes lysande faktiskt. Det såg så ut från sidan att, vänta nu, det ser ännu bättre ut än i fjol på något vis. Alltså, otroligt startsnabb till exempel. Ja, alltså han känns bättre än han någonsin har gjort. Det gör han faktiskt. Han känns liksom så stabil på något vis nu. Det, ja, och så när det är tävling så vet han ju vad det är frågan om och det är bara att släppa på. Ja, så tänkte jag, för det gick fort i slut, men när körde du 29,6 första fem med Månlycke förut? Ja, det var länge sedan. Det var ju lite för sakta egentligen, men han blir ju så där flegmatisk och det är bra att få köra sakta. Och sen kom ju Persson lite fort, det var ett speedryck, men det var ingen fara för han kan ju växla, så det är ingen fara. Ja, det är lite grann som att köra en bil, ser det ut så. Ja, det är ju, det är bara släppa på. Och liksom in på upploppet där, då tog han ju själv. Jag behövde ju inte smacka på den en gång. Nej, det såg att det såg ut så också. Det var ju någon gång i höstas så var du liksom på honom. Och så rörde jag på lite grann med mål, för han får inte börja stanna av i mål. Utan vi körde en bit till.
Det fanns krafter kvar alltså. Det fanns krafter kvar, och det gjorde det. 21 sista varv, 18,5 sista 500. Det är fina papper. Ja, åkandes. Då är det skönt. Ja, du, vad händer nu härnäst med Mölnlycke? Nu tänkte vi oss till Gävle. Det är ju 2,6 och då provar vi där istället. Det är alltså den 14:e, om knappt 2 veckor. Ja, om knappt 2 veckor. Det blir lämpligt i tid. Då syns vi där. Tack. Gunnar Melander alltså, Mölnlycke. Ja, Anna Maria, kom här så får jag prata om lite hur var årsdebuten att stå på sidan och se. Alltså det är, vi visste att han var jättefin, men alltså trav är trav och vad som helst kan hända, så att jag var så nervös som modilla. Och så kom Persson farande i en rökare mitt framför dig där borta då. Jo, men alltså när hästen springer och har huvudet vid bogen, då förstår man ju att det är ju inte så himla bra. Så att det var inte så orolig för, det var värre om man hade liksom trängt han, men det gjorde han ju inte, så det var lugnt. Ja, det var bara en positionsändring, men sen då, vilken årsdebut? Ja, det är helt fantastiskt. Alltså han är ju orsaken till att vi fortfarande håller på med hästar, i alla fall jag. Och jag tror Gunnar också. Han gör ju allting rätt och han är så himla snäll. Han är lik mamma sin. Och du har varit till Mexiko och arbetat några veckor men kom tillbaka nu till pris till det här. Ja, jag kom tillbaka för 10 dagar sedan. Jag skulle försöka ta igen 2 års arbete på 3 månader, så det har varit action. Men alltså det är bra. God tur med honom i fortsättningen och grattis. Tack snälla.